Här står vi, mitt i heliga Jordbro. Av Östersjöväldet och Gudalandet. Här, vid den här. Innan stenålders trappan. Förmodligen 8 000 till 10 000 år gammal. Här var hav då. Östersjöhavet. Och då skulle jag ju stått mitt i vattnet här. Och här kom ner våra förfäder och steg in i sina båtar. Och åkte för fiske och jakt av sälar och diverse annat. Här plaskade de och älskade varandra. Precis så som vi älskar varandra i vår tid. För det är det vi gör. Vi fortfarande har vår kärleksordning här. Våra förfäders säd är vi. Och vi fortfarande har deras sed intakt på vissa ställen. Så länge vi minns alla urfolks gudarnas mästerverk som allt levande är här och i hela världen. Så länge vi dagligen lever för att verkställa kärleksordningen som gudarna har gett oss. Men de mörka krafterna till mångt och mycket har tagit ifrån oss. Och det är därför som jag etablerade Gudalandet 12.017 den 7 februari under Disablotet. Det världsliga Gudalandet proklamerades för kärleksordningen som ni hittar på loveorder.info. Med dess stadgan för världsbank av Gudalandet, för världsting av Gudalandet och världsvärn av Gudalandet. Och det ger alla människor, alla förmodligen runt 8 miljarder människor, gudaländernas rättigheter utöver deras urfolksrättigheter lokalt och deras medborgarrättigheter i den lokala staten som de har etablerat. Som tyvärr har bolagiserats och stulits från dem nu. Och det är därför vi håller ting här efteråt. Och jag ska läsa dagordningen för dagen nu. Och det här är Gudalandets flagga. Det är världsgudalandets flagga. Den sträcker över hela världen. Det är alla urfolksgudars flagga. Det är alla urfolks, ätters och familjers flagga. Och den är gjord av linne, precis som denna dräkt.
Och den symboliserar det vita samvetets väg. Som länkar oss med gudarna. Med våra kärleksgudars planer för oss människor och allt levande här på deras älskade moderjord. Så följande. Östersjö urfolkstingets ärenden inom omorganisation av pågående massmordsstrukturer. I alla socken av Sverige och hela världen. På grund av romerska kultens och andra satanistsällskaps krigsockupation via övertagen statens konungariket Sverige infrastruktur som påtvingat Sveriges invånare i slaveri och sterilisering med elektromagnetiska vapen som maskeras som telekomutrustning som har installerats med dolda Noahid-lagar och Bestin-ting. Och dagordningen är följande. Klockan 12, en helande stund av välkommande. Som är just den stunden som vi höll från början. Och Gudalandets domsrätt. Och romersk domsrätt. Som två olika domsrätter och två olika parter inom en konflikt där gudalandets urfolken har aldrig hållit någon krigföring och försökt leva fredfullt i frid. Men romersk inkvisition och krigsmakter och militära industriella komplexet som drivs av Vatikanens bolag. De driver dold krigföring. Och det är klart att gudelandets urfolks domsrätt, den är urgammal. Den har funnits på våra marker sedan förfäderna plaskade här vid de här klipporna. Och det är klart att den gäller före all annan domsrätt som etablerats av diverse grupperingar. Och det här kommer att vara en krigsbrotts domstol idag. Vi kommer att analysera brott som är krigsbrott mot hela världens människor. Och specifikt ha konkreta symboliska brottshandlingar som har hänt här på denna kultplats. Kan ni vänligen ta en runda? Långsammare, ja, väldigt långsamt.
Och idag är den dagen då gudalandet kommer att döma brottsutövarna. Och alla hemliga sällskap som bedriver krigföring mot fredliga urfolk och staters, alla staters medborgare, kommer att bli omorganiserade till av urfolk ledda verksamheter. Detta tack vare gudalandets domsrätt och gudalandets verifierade och validerade och alla människor älskande auktoritet. Till motsats från de dolda härskarna. Som har ju därmed ingen laglig auktoritet. För de är dolda. De gömmer sig under en hel matris av depopulations- krigsföringsmedel. Medan de bedriver genocid i hela världen. Och så som det är i urfolkssed, så är det ju, urfolkssed är en kärleks- och fertilitetskult istället för dödskulten som är den romerska kulten. Och därför kände jag mig ensam som en gudalandets ensamma monark som jag var från början. Och jag tilltalade vår älskade gudalandets Leif av Östersjöväldet och gudalandet Gotland, som står här och väntar på sin möjlighet att möta er. Jag kan visa. Men och ni kommer ha lyckan att träffa honom snart. Och men det var ju då 10 juni 12017 med 10 000 adderade för urfolks tidräkning, som jag hade lyckan att kröna Leif den första, som var då bara Leif Elingsson, till Leif av Gudalandet och Östersjöväldet. Och nu är vi diarker av Östersjöväldet och världs Gudalandet och Gotland. Så hela världen har nu två verifierade och validerade. Varje människa och allt levande älskande och kunniga ledare som är ansvarsfulla. Och vi har utvecklat metodik hur vi tar tillbaka allt och lämnar det till världens människor som har stulit alla resurser av osynliga pirater. Så det är diarker av Östersjöväldet och Gudalandet som här idag står och är världens räddare från avrättning som är planerad av piraterna att utföra minst 90% människors avrättning med dolda depopulationsvapen. Som är en hel matris som heter Silent Weapons for Quiet Wars. Ni kan hitta det och googla det dokumentet från 1954. Och så det handlar om krigsbrott. 3 miljarder
3-6 miljarder mordoffer pratar vi om under världens historia om man sammanräknar det. 36 miljarder människor har avrättats av dessa diverse krigsmaffior. Plus alla 12 miljarder som har varit terroriserade och har inte kunnat leva i naturrätten, i naturmiljön. Och vara den grund till mänskligt samhälle som varje människa är. Och det är därför vi kommer idag också att återupprätta en riktig pengsystem. För varje människa är stockholder. Och det är därför vi är här nära Stockholm. Och det är därför vi kommer att ge er alla Gudalandets också gåvor. Så ni kan varje månad fylla in eran också stock obligation. Och den ska konverteras av de invalda, av er invalda ledamöterna. Som tyvärr är inte de som nu sitter i diverse kommunfullmäktige och riksdag och regering. För det är en utländsk bolag som heter Regeringskansliet. Och ett utländskt bolag som registrerat i romerska systemet som heter Valmyndigheten. Som har ordnat de här valen. Och det är därför jag kommer närmare det om ett tåg. Så det hörs. Och de har ordnat de här valen. Och de är helt falsificerade. Där är det bara invalda de människor som arbetar för de utländska piratbolagen. Såsom Rothschildarnas och Rockefellers och Morgans och diverse andra släkter. Som ni kan hitta som börsens stockholders. Som nu har övertagit hela världens alla människors livsstock. Alla själar tror de att de ska äga. Vilket är en kriminell krigsstöld av all världens och mänsklighetens civilisation. Dessutom genomför de avrättning nu. Och det kommer vi stoppa idag. Och jag fortsätter bara med att läsa upp resten av dagsordningen innan jag kommer ge ordet till Sveriges urfolkskon, Leif den första. Och så pågående attack som pågår här och nu överallt i världen med elektromagnetiska, kemiska depopulationsvapen och terror som bedrivs av alla romerska och andra bolag som är en daglig inkvisition för mänsklighetens människor. Sen kommer vi prata om återtag av alla världens resurser till gudalandets urfolksledd omorganisation av militär-industriell komplex till kärleksordningsstrukturer. Och detta bedriver vi i sista stund då nu står fara för total apokalyps av jordens levande system genom atomkrig och övertag av artificiell intelligens och de här robotarna, robotarmén som skapas just nu redan, så vi är utsatta för Skynet-liknande fara som kan sätta
robotarmén på oss redan inom ett par år. Överallt. Det är det de har fokus på nu. För de behöver inte människor längre, tycker de. Sen klockan 2 kommer vi hålla rättegång. Som heter Avhuggna rötter. Och urtalade där är medarbetare och chefer av romersk businessbolag Stockholms universitet och Post- och telestyrelsen och hela nätverket av högskolor som drivs av Beta Kappa sällskapet som driver det i några hundra år redan för att verkställa slaveri och stöld, piratstöld av alla våra och mänsklighetens resurser till en väldigt liten satanistisk grupp. Och vi kommer att behandla ett praktexempel om nummer 1, prakteken här på Jordbruksplats som har skurits sina rötter. Bara någon vecka sedan hände detta. På södra sidan av eken. Nummer 2, symbolisk kapande av rötter av hela mänskligheten. Genom världens universitetsnätverk. Nummer 3, studie- och praktikplatsen som fällor. Där steriliserande avrättning pågår med elektromagnetiska strålningsutrustningar från wifi och mobildatavapen, mobiler, dataplattor med mera. Där dessa studenter i universiteten i hela världen nu steriliseras och insjuknar i diverse sjukdomar av den här vapeniserade strålningen genom telekomutrustning som är egentligen vapen och det ska certifieras för användning. Och vi har dessutom etablerat dos och enheter hur man ska använda rätt dos av den här strålningen för att inte skada sig. Och det kommer ni att få idag också. Och det heter ECNRR Basic Safety Standard som vi har släppt 2 dagar sedan till alla strålsäkerhetsagenturer i Europa. Nummer 4. Krigsbrott inom Stockholms universitet för att dölja farlighet av mikrovågstrålningen. Känt i mer än 100 år. Så varför har inte Stockholms universitet släppt de här doserna som är säkra? Varför har de inte gjort det? Därför att de är Stockholm som har stulit alla människors stock. Och de är universitet. Och det betyder en version av sätt som genomförs av det här universitetssystemet. Och sätt är den mörkaste guden av alla. Så hon kommer bli väldigt glad ifall mänskligheten försvinner. Så, och så kommer vi att ge de vi kommer att yrka helande gåvor till alla heliga inblandade i den här rättegången idag. Även de som är åtalade, eller rättare sagt urtalade i vårt system. Och vi kommer att utlysa offrens helande reparationer med gudalandets gåvor som är miljarder till var och en i stock
som kan förvaltas bara av de som älskar och har kärlekslösningar. Och var och en kommer att erhålla medborgarlön utan arbetsinsats plus professionell också, rehabiliterings också, pensions också, investerings också, som skapas av urfolk. Klockan 15 är det rättegång som heter Avhuggna sakrala träd. Och de urtalade är medarbetare och chefer av romersk businessbolag, Haninge kommun, med många fler, som regeringskansliet, som är ett businessbolag, ett koncern som har stulit folkstaten och drivs nu av romerska kulten, samt ett utländskt bolag som heter Europakommissionen, som är en egentligen, det är ett bolag som driver Europafederationen. För Europaunionen har blivit en federation, vilket är ett krigsbrott. Det är bedrägeri. Och dessutom så inkluderar avhuggna sakrala träd rättegången sådana korporationer som Vatikan, Förenta Nationerna och Bank of International Settlements, som står här åtalade som krigsbrottslingar, och de kommer omorganiseras till av urfolk ledda verksamheter. Klockan 16 domaren dömer och utdelar gudalandets oxagåvor till alla heliga inblandade i den här rättegången. Och klockan 17 blir utlysning av krigsrättsbeslut här på den heliga tingsplatsen med alla dessa domarringar. Här, inte långt härifrån, finns en gallsten som vi kommer att utlysa besluten vid. Men det kommer vara kärleksbeslut. Och det är de som kan stoppa tredje världskriget. Skakar. Ja, så det här är programmet. Så nu vet ni vad vi kommer att göra. Så häng med och tryck inte, var inte så, ifall ni inte orkar se allting, så titta det någon annan dag. Men se allting och lär er. Och för vi har verifierad och validerad och kapabel statsöverhuvud nu här i folkstaten Konungariket Sverige. Och det är för att restaurera folkstaten Konungariket Sverige, så har vi etablerat en struktur som kommer att återta den tillbaka från piraterna. Och det har monarken Leif den första utlyst denna stat. Och för man kan ju inte, det skakar väldigt. För man kan inte sålla de sjuka bolagen från de friska på ett och samma ställe. Man måste, det är därför just som monarkin staten Sverige etablerades. För att inom den kunna utlysa verifierade och validerade verksamheter. Och när det väl har skett i tillräckligt stor omfattning, så kommer det att kallas folkstaten Konungariket Sverige igen. Det är den metodiken, och med all lycka och ära ger jag till er nu Östersjöväldets och Gudalandets diark Leif av Gudalandet, Gotland, och
monarken av monarkin staten Sverige som restaurerar folkstaten konungariket Sverige. Leif den första. Tack. Bedrägeriet har gjorts i själva grunden för samhället. Bedrägeriet är att vi ingenting har. Allt har stulits. Till och med människorna, landet, allting är under ockupation, under bolagen. Det romerska kontrollsystemet bygger på utslagning eller rädslan att bli utslagen. När som helst kan vem som helst bli utslagen av sina likar. Idag även genom media. Kärlekssystemet bygger på familj och dess kapabla och kärleksfulla ledare, både som matriark och patriark. Det är avgörande att ledaren är kärleksfull och kan balansera ljusets och mörkrets krafter. Därför hävdar vi skatteinbetalningar går till gudalandet Gotland. Upprätta en laglig, legitim grund för pengar. Mänskligt kapital är grunden för mänskligt samhälle. Det mänskliga kapitalet har stulits av overifierade entiteter som bedriver krig mot hela mänskligheten. Så vi har gått från det gamla gudalandets. Människan är gudomlig. Och gudomlig betyder inte ofelbar. Alla gör fel, men det bygger på kärlek, respekt, omtanke. Att man stöttar varandra, att man värna varandra, till det nya, jag säger nya, det är flera tusen år gammalt, att människan skulle vara född i synd och skuld. Och hela det här bedrägerisystemet bygger på att vi alltid ska vara skyldiga eller riskera att bli skyldiga, utstötta. För folkstaten, konungariket Sverige, reparationer. 1. Omedelbar statsfinansierad oxastockpeng. 2. Till medborgarstockkooperativet. Folkstaten, konungariket Sverige. Fredskommissionen Östersjöväldet gudalandet Gotland för räddning av folket och dess fosterland. Fredskommissionen av reparation av strålningsskadorna och depopulationsvapenskador. Fredskommission för folkets familjefertilitet. Det här är alltså gå från, återigen lämna det romerska kontrollsystemet och gå tillbaks till kärlekssystemet och hur grunderna för dessa skiljer sig. Så vi återtar 1.
Vi världens gudalandets urfolksdiarker, Ditta och Leif av gudalandet Godland, har återtagit alla världens befintliga resurser i alla deras, i all deras mångfald till förvaltning av lokal, ansvarsfull, kärleksfull urfolksförvaltning som har etablerat avtal med oss. Och på platser där sådana avtal saknas härskar vi auktoritärt, och detta för att stoppa det aktiva pågående tredje världskriget med tysta vapen som kan härledas bland annat till första Bilderbergmötet 1954. 2. Leif den första återtar staten Konungariket Sveriges nuvarande gränser till lokal kärleksfull urfolksförvaltning av dem som har knutit avtal med Leif den första. Där avtal saknas är ingen fråga löst förrän monarken Leif den första bedömt i frågan. Vi proklamerar ockupationen av Sverige. Dödsläger förvaltad av ostyrbar, vapeniserad artificiell intelligens. Elektromagnetisk avrättning. Lite historia. Monarkin staten Sverige bildades den 8 september 2017 i urfolkstidräkning med 10 000 tillagt. Med dess första konstitution. Den 4 november 2018 återupprättades Konungariket Sverige, eller Kingdom of Sweden, enligt återgång till grundlag från före ockupationen, alltså bolagiseringen, 1974. Allt är återtaget till lokal, ansvarsfull, kärleksfull urfolksförvaltning. Återtag av all mark till urfolksförvaltning. Återtag av alla fastigheter ovanför och under marken till urfolksförvaltning. Återtag av alla telekommunikationsföretag som bedriver aktiv och pågående krigsattack. Återtag av alla i Sverige verksamma säkerhetstjänster och bolag till urfolksförvaltning. Återtag av alla i Sverige verksamma militära organisationer och bolag till urfolksförvaltning. Återtag av alla frimurarordnar och hemliga sällskap till urfolksförvaltning. Organiserade trossällskap ska redovisa sina sanningsenliga årsberättelser för senaste 10 åren och skicka översättningar till svenska eller till engelska av deras grundläggande heliga skriften. Alla verksamheter ska inneha avtal med Leif den förstes regering. Alla verksamheters mål och medel ska redovisas. Det ska redovisas vad verksamheten kommer att tillföra det lokala urfolket och den lokala statens medborgare. Nu kommer vi till bank och urbildning, och jag ger åter ordet till Ditta av Godland som riksråd i min regering.
Ja, tackar. Så det är ju nu som hela pengasystemet ändras. Och det är nu som vi kan ändra den till en bra pengasystem. Och det har ju inte nya världsordningen planerat. Det är därför vi är chipiserade. Alla är chipiserade genom Mastercard-bolagsägarnas chip i deras Visa och Mastercard och andra bankkort. Och nu övergår nya världsordningen till blockchain och bitcoin-bedrägeriet som drivs av artificiell intelligens och den är notoriskt diskriminerande för att åstadkomma eliminering av 90% av människor. Och varför inte alla? Det är det som är frågan. Vem kontrollerar artificiell intelligens? Det är inte folket, det är inte medborgarna och det är inte urfolket heller. Och det är olagligt. All världens utveckling, teknisk och spirituell, har använts för att skapa extrema mordvapen. Som de nuvarande digitala pengarna är. För man kan stänga av era visakort och chip när en diktatorn, piraten, önskar sig så. Och det gör de. Det pågår extrem, enorm massinkvisition i hela Europa och världen. Med de här chipiseringsmedel. Som drivs av overifierad och ovaliderad piratgrupp. Och det tar slut nu, för vi erbjuder nu övergång till medborgarstock pengar av Oxa, av gudalandet, Godland. Det hittar ni på loveorder.info, loveorder.info. Ni kan ladda ner formerna och varje månad kan ni fylla in. Och det ska ni lämna in era infyllda medborgar också pengar till er lokala urfolksförening som bokför dessa lagliga pengar. Och de lämnas in till de invalda i er socken. Till de som påtvingar diverse medel som vi har inte godkänt. Ingen har godkänt dessa digitala pengar. De har påtvingats. Det är en absolut och total diktatur som har påtvingat människor den här digitaliseringen. Och snarare övergången med chip under huden. Och social total kontroll som är redan genomförd i Kina. Med social management system, social förvaltning av varje mänsklig aktivitet som kontrolleras via chipet. Så ska vi inte ha det. Vi ska ha också medborgarstock pengar. Så enkelt är det. Vi därmed återtar Stockholm. Vi återtar Stockholm som finns där. Där finns Stockholm bakom den här klippan. Och varför heter den Stockholm? Det är därför att där all stock, all mänsklig stock också har på börsen lämnats att förvaltas. Och det är olagligt. Det är en pirathandling. Varje människa ska hädan efter förvalta sin egen stock själv. Som medborgare
i den staten som vi ska hålla kvar. Vi ska inte låta piratmaffian att nedmontera våra nationella stater som är bolagiserade och stulna just nu. Men genom den här medborgarstock också pengen vi etablerar urfolksmakt. För det är urfolk som registrerar den här medborgares pengen. Lokal urfolk. Och sen, som sagt, ska den överlämnas, den här också bladet ska överlämnas till urfolksföreningen. Och sen den registreras där och sen till socknens folkvalda. Som är inte bolaget valmyndighetens valda. Men det är deras skyldighet även nu att konvertera också. Även dessa olagligt valda är skyldiga att konvertera urfolks också. Därför att av Riksbanken och Riksgäldet och de kommersiella bankerna skapade digitala medel och även kontanter är olagliga därför att de är under kontroll av Rothschild-maffian, Bank of International Settlements. Och det är en bank som under andra världskriget stal all guld. Och det är en bank som driver påtvingandet av det här kontrollmedlet till hela världen. Vi befinner oss i en krigsläge. Vi är totalt ockuperade genom de här tysta systemiska medlen. Och genom också pengen vi återtar vår rätt att skapa pengar var och en själv. Och investeringar också. Och det sker i tid då japanerna har fått en ny kejsare. Och kejsaren har sagt att den kommer att nationalisera hela Japans banksystem. Och det har vi också gjort. Vi har nationaliserat hela Sveriges banksystem. Det har skett för någon månad sedan. Och ni kan se all dokumentation av detta på lavorder.info. Ni kan ladda ner dokumenten som skickades till Finansinspektionen. Och till Wallenberg. Och till lokala pirathövdingar och sockenförvaltare av mänsklig stock. För det är det vi är nu. Vi är deras mänskliga slavstock. Och genom också så kommer vi bort från det. Men det är ni som ska driva det här. Det är ni som ska varje månad fylla in också. Och det tar ju bara en halvtimme varje månad för att erhålla medborgarlön istället för lån. Som är inte skuld. Och den är motsvarar 10 000 svenska kronor för en vuxen. 7500 för ett skolbarn och 500 för en förskolebarn. 500 World Indigenous Runes, det vill säga 5000 svenska kronor. För urfolksgudalandets banks valuta heter World Indigenous Runes. Det är runor, det är urfolksrunor. Urfolksvärldens runor. Som återkommer nu för att skapa kärleksordningen och återge makten till var och en. Och för det behöver ni också urfolksting såklart. Och ni behöver era egna urfolks
värnhövdingar. Eller i USA kallar man dem sheriffer. Utan dem kommer ni ju inte lyckas så långt. För romerska inkvisitionen kommer ju försöka hålla sitt strypgrepp om var och en av sina slavar. Som är planerade till avrättning som pågår. I storstäderna dit alla föses in och villkoras. Och det är mer än 80% som har redan villkorats in i städerna från vår vackra moderjord. Från våra fina torpar och fält. Där vi har levt mitt i naturen med trädgårdar och röda och svarta vinbär och äppleträd och potatislandet och jordgubbslandet. Men de föser in människor nu in i de här storstäderna. De bygger de här trångbodda fängelsecellerna. Och de tvingar barnen in i de här avrättningsplatserna de kallar skolorna. Där de steriliserar och järnbesmutsar dem. Och gör till slavar av piratmaffian. Och vi kommer sätta oss senare i ett annat rum här i vårt sista plats. För vi har inte ett enda rum i hela Sverige för urfolksföreningar och tempel. Det är fråntagit oss därför att det är ett romerskt bolag som bedriver, som är Skatteverket är och Regeringskansliet. Och alla andra domstolsverken och domstolarna, det är romerska bolag som bedriver bankverksamhet istället för att vara domstolar. Och vi kommer sätta oss där senare och jag kommer visa till er den här oxa som ni kan fylla in för att skapa riktiga pengar. Och det är nämligen så att redan på 350-årsdagen av Riksbanken, när det firade sitt jubileum, så skickade vi in till dem ett Östersjö urfolkstingets beslut om att Riksbanken är återtaget och att det omorganiseras nu till världens urfolks centralbank. Indigenous World Orders Bank of Godland heter det. Och det är ju precis att den världsbanken står i Stockholm, som är ju då stockarnas berg. Alla världens stock, det är ju av världsmänskliga civilisationen. Det är varje människa som är dess stock. Och ingen guld ska vara täckning för en riktig peng. Det är bedrägeri. Och det är diskriminering. Mänsklig civilisations stock är varje levande människa. Och det kommer att återuppstå den här kärleks, freds och jämlikhetsordningen och resursfördelningen som är generös och överväldigande. Den kommer återuppstå här vid Stockholm, här i Jordbro, på den äldsta kultplatsen av Östersjöväldet. Må det bli så. Och det här är en runa av rättvisa.